Hallå, hallå! Välkomna tillbaka till en ny video. Med lite golfigt. Till en vadå? Ja, till en vadå? Ja. Oj! Ja! Det vill man inte göra. En golfigt video med Goldfish och Jumbo Mail. Hej, hej! Hej, hej! Och Odi i bakgrunden. Odi är med, men den du inte med. I tankarna. The spiritual way. Han är moralisk support. Jag vet det. Ja, men det där var ju superbra. Mid doors. Oh jäklar, vad tight. Mhm. Det här var ingen kul. Ja, det är verkligen dust 2 alltså. Ja. Jag alltså kommer inte ut därifrån. Dust 2 från CS. Ja, ah, det är bombplats B. Här har vi B. CT-spån börjar vi. Jag tror att du kan gadda runt oss på de här banorna då. Ja, det är lugnt. Det löser vi. Varför har du fiskar så kommer ur din huvud för general? Du hade det för mig. Ja, jag har det. Fiskar? Det är mitt trail, men varför ligger en dödskalle där? Ja, bakom dig i dörren. Shit, man hör dina tangenter, Ode. Ja. Jaha, vart är vi nu då? Okej, vi är utanför bombplats B fortfarande. Jäklar, vi ska in i fönster. Och så kunde så man inte göra. Generalen är igång. Jag gjorde samma fel båda två. Ja. Och dit skulle man inte men heller. Men varför? För helvete. Lugnt och metodiskt. Precis som Jum. Ja, man ska... Nej, du. Jag tog det inte lugnt och metodiskt, kan jag säga. Så, ja. Det var mycket lättare att göra på jag det. Jag ligger ju efter redan med 4-5 slag. Ja. Inte efter Goldfish. Mm. Tryck F. Ja, jag tycker F var det. Mm. F for respect. Så, du lärde mig ju en ny igår också, general. Man trycker på R. Mm. Den kan också köra på nu. Vad är det? Reload? Den var. Är på? Reload, ja. Jag vill inte nej, prova. Nej, ska restart, säga det restart igen. Är det. Var du klämt in oss i hörnet? Ja, eller och så länge alltså bakom tunnan. Höll jag på att flyga utanför banan. Jumbo är ju grym på det. Ja, självklart cykling. Mm. Ja, men vad fan. Easy win, boys. Easy. Ja. Jag tror inte Jumbo ligger sist länge. Nej, det gör han inte. Kolla här, vad fint. Vi är på B-platå. Är vi fortfarande? Ja, där var vi. Den här banan får ju fett med underkänt. Fett med underkänt. Va? Vart? Jaha, dit bort. Vi ska in eller? På B och planta nu, Jumbo. Ska vi det? Ja. Går du, visar du vägen eller? Nej. Nej. Helt fel håll. Alla träffar stubbarna. Oh, jag blir inputtad nästan mot hål. Men är det rör sig till jävla random pattern typ ju. Är detta fel hål? Jag hoppas jag inte att det är. Jag trodde jag först att... Ja, det var ett hål. Jag trodde inte man kunde gå in. Okej. Ja, det smäller också. Och jag låg upplagd där precis lagom för att slöja. Nice. Inte längre. Fuck off. Nej, så gick du inte in. Rätt åt det. Oh, vad nära på att knocka ut han. Det var kul att vara knockat ut han där istället. Ja. Det var jätteroligt. Hur skulle du ha gjort det? Jättejoligt. Nej. Var ska vi? Där går. Typ där eller? Typ där. Fast du måste nog komma tillbaka. Tillbaka? Ja, du... Nej, du, det gick att komma ner där med. Det var en wall ride här uppe. Hörru du. CS-specialisten. Ja. Åh, oh, snyggt!
Ja, jag var på kanten och hoppade. Satte jävla finten, general. Jag tror det var första paret jag fick nu faktiskt. Ja, jag tror fan också. Men vad fan, kan jag sluta landa bakom den här väggen? Hittar inte du runt på de här banorna, menar du? Another white might dust. Nej. T-spån. Nej, vad fasiken gör jag? Lol. Du såg också det där nu i början. Känns som att den är lite lättare faktiskt. Ja, en aning. Ja, men hur tur hade du då att du inte flög utanför där? Nej, så missar jag. Generalen tar alltid sån tid på sig. Jag tror han sitter och kollar på YouTube-video samtidigt när man ska slå. How to hole in one. Ja, precis. Jag sitter och analyserar vinklar och vrår och sandbankar här, men det skiter sig ändå. Ja, det är ingen idé. Det är bara slå. Jag vill slå så glad ut. Typ. Jag gjorde exakt likadant. Suck. Det är ändå jäkligt jämnt, Jumbo. Du har fan gått om mig, man. Ja, det var ju bara för att du envisades med det här. Japp. Prova att ta i lite lösare den här gången. Nej. Lite lösare. Lösare. Eller tryck F. Nej, är det så har vi. Ja, just det. Det är det nya, ja. Mm. Hur var det nu? Hopp var inte på, va? Nej. Lite hopp. Det hade vi redan märkt på Josef i sådana fall. För då hade han hoppat runt hela tiden. True. Very much true, so. Oh, jävlar! Oh! Va? Satte du den? Ja. Ja, tre slag. Det var inte så jäkla blödigt ändå. Nej, samma här. Men... Alltså, när jag väl sätter den, det är då händer det grejer, alltså. Ja, det är så. Ja. Ja, jag känner lite samma sak faktiskt, jag ska vara ärlig. När han väl går i, så... Vi ska upp på CV, boys. Ja, ska vi det? Jo. Jag tror ju inte det. Du får tro vad du vill. Jag tror fortfarande inte det. Jag tror inte man ska ligga här uppe däremot. Nej, det ska man inte. Ah, jag tror du menar flaggan på CV-os. Oh. Jaha. Åh, oh, vilket tur. Trickshot. Oj, upp. Oh! Oh! Vad var det han nu slog? Han var inne på B. Va? Sjukt nära. Igen. Du studsade ju fan på hålet. Jag vet. Inne på B? Ja. Ja. Alltså, det var så sjukligt nära. Jaha, du är kvar i början där. Oj. Så skönt. Du hade hittat någon nästan. Nej, inte hitta den här. Den där genvägen var inte där. Och sen att du inte ger dig heller. Nej, men... Fan. Hopp. F. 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 Men jag tror du menar flaggan på... Cat. Ja, och jag trodde den menade flaggan precis under... Goldfish. Ja. Det är ju nummer två, där vi har varit för länge sedan. Ja, jag precis. Såg det sen när jag hoppade ner där. Alltså, tänk om den hade suttit där, den andra konstiga. Ja, det hade varit det sjukaste trickshotet ever. Ja, jag tror fan det, alltså. Va? Okej, du, okej. Mm, visst. Mm, jag tror jag förstod. Du tror att jag förstår, men du gör det inte. Nej, det är tydligt nu. Hur fasiken ska man lyckas med det då? Sådär. Ja, eller så. Sådär. Lägga sig precis ner vid hål. Alla tre lyckades bara.
Nej, vad nära det var. Gör ni två? Nära. Jag tänkte jag skulle valla från Jaws där. Det kunde ha gått. Nära att du satte mig alltså. Mhm. Åh, oh, inte en loop också. Var du inte en loop? Det var löst. Boink! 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 Åh, oh, jag ligger bra här alltså. Mhm. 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 Ja. Bra, lag. Räckte med att bli dead-slagen. Ja, tack så mycket. Du loopar perfekt där. Ja. Jag är en Heavens kille. Ja, verkligen. Vad gör vi nu då? Det skulle varit dimmen där. Då hade det varit all världens väg borta. Ja, då är det där. Aha. Aha, ända ner dit. Du såg också den. Mm. Fan vad snett jag landade. Mm-hmm. Jag ligger bra här. Det ja! Gjorde du verkligen. Jo då. Birdie. Kom igen. Åh, oh, yeah! Oh, snyggt. Kalkylerat boss. Ja, oh, men hej och hå. Ja, jag kommer över i alla fall. Ja, jag är nöjd. Ja, men jag kommer tillbaka. Nej, så sumpar jag det! Där kom den. Tack. Ja, nej! Där kom den! Ja, men ditt jävla arsle. Nej. Jag tänkte att... Du vet att jag är mästare av alla och bara... Mm. Jag tänkte att jag skulle vara... Äntligen... Har det gött att komma i fatt lite på Jumbo. Men generalspår låg ju precis upplagd där för mig för att valla på. Ja. Ja men... Ja men du! Really? Hej. Det okay, var då. Inte så svårt. Men hur gör ni? Man studsar... Det var lite hårt. Inte sådär, studsar man inte, men nästan så. Okej. Okay. Hur många slag hade vi? 14 eller? 12. 12. Så, oh, ja. Ja. Det redde ut sen då. Det kändes inte som du skulle göra. Men jag tog i kapp en där nu. Alltså du och din vinnarskalle alltså. Ja, det är klart man måste vinna eller? Whoops. Ja, verkligen whoops. Jag är out of bounds här alltså. Ja då. Yes, Jumbo. Kan det vara så att jag inte förlorar den här gången? Ja, oh, shit. Skämtar du? Oh. Skämtar du med mig? Oh. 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 Jag landade så på förra hålet. Hur vallar man den här? Mm, hur vallar du den här? Jag vill inte slå först. Åh! Sådär gör man. Åh, du satte den! Åh, oh, yes! Nej, så hoppar jag. Nej! Och så petar du ner mig! Yes. Herre alltså. Du sätter den. Mm. Mm. Ska vi nu? Vilket hål är vi på? 17. Ja, där. Ja men. Oops. Skulle du då? Nej, du vet alltså slår ganska hårt alltså. Andra sidan banan. Ja. Men det är så konstigt för att den tog fart direkt från start liksom. Den ska inte ta nej! Fart där. Nej! Jag tror inte jag kan slå igenom där va? Nej du. Åh, oh, så sätter du den ändå. Men jag hade 5 slag ändå.
Jaha. Ja, det var ju tråkigt. Fan, vad är det här för par då? Par 19 eller? Nej, inte där bakom. Och vilket slag han får in. Nej, jag kom inte upp ju. Ja, Jumbo är ett riktigt bra slag där. Utan att sitta och jag ligger helt. Hej då. Nu kommer jag planta och då kommer ni smälla. Du kan man planta. Ja, jag är utanför banan så. Mike kvittar den liksom. Oh! Nu är du det verkligen. Okej. Okay. Jag var på hål 1. Ja, förlängde det. Varför gäller shit liksom? Ja, där gäller det att vara snabb. Tänkte du slå på mig där? Nej. Snyggt om du hade gått runt Jumbo och satt den. Det hade varit jävligt nice faktiskt. Var no. Det sista eller? Ja, det var det ju. Ja, det var 18. King nej! Jaws! Nej! Du har en dab. Ja, jag förlorade som vanligt. Ja, och jag vann som vanligt.